Jag kände ja, bäst, mig anpekad. Bäst att skynda dig söderut, Jonathan. Om du kommer förbi Pagan finns det absolut ingenting farligt som väntar. Testar det och dogfightar med en A4 idag faktiskt. Bara för att se. Det är ju som vi gick igenom förra gången vi pratade om det här. Att det är inget kul mot en AI. För att de gör ju alltid samma sak. De går ju bara rakt upp. Jag har ju en väldigt fin fördel i PT9 här. The Lux eller? Upp det flygande pianot, överstens skräck. Carl Blids fasa. Ja, du har inte ens gunpods på. Ja, jag visste. Ja, det är inte synkat. Nej, jag tror att ni tenderar att inte vara det. Men min instrumentpanel säger att de är två i alla fall, så då får jag lita på den. Ja, kanske har trillat loss. Det är bara pluggarna som sitter i. Snyggt skin i alla fall. Ja, men precis. Ett av de få planen i DCS som antagligen kan manövrera med A4. Jo då, mina kanoner funkar. Jag valde den lite lättare sorten. Akkusprutorna. Ja, men precis. Ja, Pagan, du behöver inte vara så orolig. Han kommer bara repa lacken på kärran. Jag trodde faktiskt att jag hade laddat Sidewinder också, men det hade jag tydligen inte. Oh, en träff. Jag ser inte ens en repa på kärran. Där är din klockan 6, lågt. Eller ja, han passerar dig där igenom. Han passerar mig nu va? Han tog han vägen, där. Va? Klarar ni er? Hos på min skärm så krockar ni. Ja, det var nära. Ja, det var jäkla nära alltså. Han ligger som ett plåster bakom det där. Jag tror att det är något kul när han studsade bort där alltså. Jag ser ju inte när han skjuter här, kan jag säga till, men... Ja, jag får träffa. Nu är jag nere. Ja. Ja, bra flyget. Jag vet inte fan hur mycket skott jag har kvar dock. Det får nog bli att flyga och ladda om, är det. Men bra fight, Pagan. Det enda som jag har att säga om den, det var att du körde den på mina villkor. Du använde inte A4:ans styrkor. Jag tror att du hade nog klarat det bättre om du bara hade ökat farten, stigit lite svagt och bara försökt komma bort från mig. Och använda ditt fart övertag istället. Men i övrigt, bra flyget. Det är väl det som är problemet. Jag behövde verkligen utnyttja all min kunskap med NB-39 för att ens komma till skott. När man har tränat mot MiG-21 eller om man har kört mot en A4, då är de alltid snabbare liksom. Och då måste man ju försöka utnyttja att hela tiden ha nosen neråt och hålla energin och försöka komma runt liksom. Ja, men i det här fallet så det måste vara att det är tvärtom. Här har jag kraften och möjligheten att faktiskt gå
uppåt istället. Ja, precis. Medan jag har mycket mer möjligheter att agera med agera på låg fart. För det är vad MB-79 gör väldigt bra. Den flyger långsamt, men den svänger också. Den kan också manövrera bra på låg höjd. Och framförallt under låg fart. Och de flesta stridsflygplan generellt har inte de egenskaperna, för de egenskaperna är inte riktigt önskvärda. Nej. Ja, jag ska dra och ladda om mina akande kapslar nu i alla fall. Det var en trevlig fight.